Vart ska du gå med den, Ville? Håller du på att testa jobbet som brevbärare eller? Vi får se, eller ska du bara ut på väggen? Nej. Ja, vad gör du nu då? Ska du kolla och läsa på vem den ska till? Ja. Och sen så gör man sen då. Kan du lägga i den här i brevlådan då, eller hur funkar det? Ja. Ja, du lägger den där, ja. Det kan folk komma och ta upp. Det står ingen reklam på, ja, så det är helt riktigt det. Nej, man får inte titta i andra, vet du. Det är, ja, kanske man är brevbärare då i och för sig, men annars är det ju åtalbart, vet du. Pop, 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 ja, de har redan fått den där. Ja, nej, men då, nej, du får inte ta post. Nu så, då får vi bryta.